Hej. Hej. Vad heter du? Kim Björnram. Och hur gammal är du? 23. Ska vi lyssna? Mm. Ja, vi ska lyssna. Tänkte precis. Precis, ja. Vi kör igång låten. Vi var väl en låt. Jag hade tänkt att spela Small Bump med Ed Sheeran. Mm. Just a small bump unborn, in 4 months you brought to life. Might be left with my hair, but you'll have your mother's eyes. I hold your body in my hands, be as gentle as I can. But now your scans of my unmade plans. A small bump, in 4 months you'll open your eyes. I'll whisper quietly and tell you nothing but truth. If you're not inside me, I'll put my future in you. 'Cause you are my one and only, and you can wrap your fingers around my thumb and hold me tight. Vänta, Tom. Så här, Kim, blir det då att du kan göra precis den här typen av låt precis på det här sättet. Och då kunde passa perfekt i den genren som gör det. Så fort du ska göra någonting utanför den lilla lådan kommer du få jättestora problem. För jag ser en vanlig kille framför mig, jag ser inte en artist. Det finns ingenting med din look eller hur du presenterar dig själv, något sånt där, som talar om att du skulle bli en artist. Du är en kille som är bekväm, sitta med gitarren och sjunga den här typen av låtar på exakt just det här sättet. Och då kan man till exempel göra YouTube-klipp och sådana saker som funkar skitbra. Men det är väldigt svårt att bygga ut en bred artistkarriär. Okej. Jag ser en musiker framför mig, jag ser inte en artist. Vad säger du, Anders? Jag tror du pluggar ju till producent. Det känns lite som det är det ämnet jag ska låtskriva producent. Det är ju vad jag ser framför mig. Liksom. Ja, jag säger så här. Någon idol det här året är du inte i alla fall. Så jag kommer säga nej. Okej. Okay. Tack ska du ha för att du kom. Tack för att ni tog er tid.